Hej och välkommen till Palace Chic. Ikväll ska jag marinera min rådjursstek som jag har fått av min son. Han var ute och jagade och jag fick kött av honom. Tänk att man har en stor kille som kan ta köttet till mamma. Fantastiskt. Rådjursstek som sagt, och det ska jag marinera ikväll. Så får vara hela natten tills jag lagar imorgon till middag. Jag börjar med att lägga en bra olivolja längst ner i min panna. Så. Och sen salt. Ska jag ha. Peppar. Sådär. Vitlök ska man också ha. Inte så. Några delar jättefint. Så. Och sen så på köttet ta lite mer salt. Så vänder vi på stek, lägger längst ner i form. Och lite mer. Så. Mera vitlök. Och han får inte ens äta, stackars. Han bor långt härifrån. Inte så nära mamma, tyvärr. Så blir inte. Han får se bild sen och film på YouTube. Så han vet hur man gör sen. Kanske är det dumt, då får jag inget mer kött. Men, den risken man får ta. Så. Och sen vill jag ha lite mer olivolja. Peppar. Så. Här har jag rosmarin från balkongen. Och timjan. Och sen rödvin kommer jag ha. Och så börjar jag lägga på lock och ställa i kylskåp tills imorgon. Så där. Nu har det blivit dags att ta hand om min hjortstek som var i marinad sen igår kväll. En panna här. Så ska och lite olivolja. Och smör. Sen ska jag brinna runt ugn och jag på 150 grader. Smör och olja är varm. Och så in med stek. Så att jag får brinna runt. Marinad ska jag lägga i en panna och sen ska jag göra min sås och sila när den är klar. Sådär, nu får det koka på. Allt det goda kommer nu i panna här. Rosmarin och timjan och massor med vitlök. Det doftar fantastiskt där i köket. Och medan den får en lite stekhitta så kommer jag att skala potatis. Sådär, nu har jag fått en bra stekhitta så nu ska den i ugn. Potatis är på och så ska vi koka där borta. Allt är nästan bra. Titta här till steket.
kommer jag att steka svamp som jag fick av en kompis och sen. Och vi plockade nästan 2 kilo i söndags. Så kommer jag steka trattkantarell och en god sås och gelé, svartvimmargelé. Det låter fantastiskt i mina öron. Så nu ska jag bara rensa min svamp här. Nu håller jag på att steka mina trattis. Jag har inte haft smör eller någon salt eller peppar, ingenting. Jag steker av först så vatten får försvinna det så mycket vätska i dem. Sen ska jag ha lite smör och lite flingsalt på den. Hela noter så tar jag fram min stek och så tar det olivolja och smör och så bara ringla på. Och innan temperatur ska vara 56 grader. 57 visade min termometer. Nu får kött vila innan jag är dags att skära och kläta. Nu är dags att skära. Den har fått vila ett tag. Kolla, perfekt. Så tar vi den goda såsen på. Sådär. Svamp. Och svartvimbergelé vill jag ha. Sådär. Nu är middag klar att serveras.